Från Akalla till New York. Nu ska vi möta en av USA:s absolut främsta mäklare som gjort sig en förmögenhet i New York på att sälja bostäder till kändisar som till exempel Britney Spears, Leonardo DiCaprio och Daniel Craig, bara för att säga några. Han är bästsäljarförfattare, han är tv-stjärna, han är en man som innan han ens fyllt 40 redan omsatt mer än 2 miljarder dollar. Inte ens svenska kronor. Han är här i Sverige för att inspirera oss andra att nå våra egna framgångar. Varmt välkommen, Fredrik Eklund. Tack, kul att vara här. Ja, kändes presentationen bra, eller? Ja, det gjorde den. Det kändes fin. Du, jag måste bara säga, det är så härligt att vara här. För att alla jag har träffat när jag varit hemma i Stockholm säger att du är så underbar och varm och snygg och härlig. Nu sitter vi här. Alltså, du är så bra på det här. Nej, men jag säljer det. Tack snälla, det var fint av dig. Det var snällt av dig. Men jag tänkte sen när jag satt och skrev den här, som det kallas då i tv-språk, på-annonsen, som egentligen handlar om att jag ska presentera vem jag har framför mig för att alla ska hänga med in i samtalet. Så tänkte jag så här, det här är ju bara en massa yttre faktorer som är i och för sig fantastiska om man mäter liksom i pengar och i framgång och saker och så. Men så tänkte jag så här, men det måste ju finnas något mer i den här killen. Någonting som är liksom inombords. Skulle du säga att du är lika framgångsrik känslomässigt som du är materiellt? Jag tycker att jag på sista tiden nu, sista 2 åren, börjar finna någon slags balans. Du vet, jag har jobbat så jäkla mycket och levt i någon slags galen informationsstorm i New York. Men jag känner nu, vi har köpt ett hus uppe i Connecticut. Jag börjar kunna ta lite tid ledigt. Jag är mycket med min man och min familj hemma i Sverige. Jag känner att jag långsamt nu börjar hitta någon slags balans och lite lugn. Alltså framgång för mig, du vet, jag har ju sett så mycket, om du pratar om pengar som du gjorde, sett så mycket framgångsrika människor i New York, så mycket rika människor som kanske inte har hittat sitt lugn och sin lycka. Men du tycker att du har gjort det nu? Nej, men vadå, det vill ingen som någonsin blir sådär, nu är jag lycklig, nu är jag framgångsrik, nu är jag lugn, nu är jag klar, det vill ingen. Men jag känner att jag liksom börjar se sådär ljuset i tunneln någonstans och liksom långsamt börjar hitta mig, ja. För du drömde ju om att åka till USA och bli framgångsrik redan som barn. Ja, jag var ju besatt. Eller jag är fortfarande besatt. Jag älskar New York. Jag brukar säga det till Derek, min man, och då blir han arg på mig att New York är min absolut största kärlek. Men kollade du på Sex in the City? Ja, det är klart att jag gjorde. Okej, så det gjorde jag också. Jag och min bror och min mamma har kollat på alla avsnitt. Och då finns det några sådana scener när Sarah Jessica Parker, hon går ut i sitt townhouse och så hon blir dumpad av någon kille, hon kanske har dumpat killen. Ja, men något sånt där. Och så går hon ner för trappan och så tänder hon cigarett och så går hon iväg på gatan och så tittar hon upp på New York och säger sådär, vem behöver en kille när man har New York? Och så där har jag alltid känt. Alltså New York är för mig allt. Energin, staden, pengarna, kanske, dramat, mörkret, allting. För mig är det... Inte kunde du väl tro då, när du satt framför Sex and the City, att du en dag skulle få sälja... Att hon skulle ringa mig? Att hon skulle ringa dig och be att få köpa Hi, en fastighet Fredrik, it's Sarah av dig. Jessica. Var det så det gick till? Can you sell my townhouse? Ja, var det så? Du sålde hennes? Ja, jag sålde hennes townhouse. Ja. Det kan jag säga, eller hur? Vem frågar du? Nej, men jag vet inte. Du sitter och tittar ut. Sarah Jessica kanske kollar och blir arg, jag vet inte. Nej, men jag tror att det är lugnt än så länge. Det är nämligen så här att jag sa det också när jag berättade att du skulle komma hit. Att du har ju med ett entourage på typ 8 personer. Det har jag faktiskt inte. Gud vad du får ni. Jag har med mig en kompis från New York, Louise Di Ortiz. Ja, och sen har du smink. Jag har inte med min egen smink. Jo, det har du. Har jag med, är det min smink? Ja, det är det. Det är till och med din PR. Nej, men jag måste säga, står och nickar. Det är din egen. Nej, men folk har försökt att få säga att jag ska vara någon slags diva. Jag har faktiskt ingen aning, jag har faktiskt ingen koll. Jag är så Vilket säger ganska divigt. Men okej. Okay. Men du, om vi återgår till det som nu, om vi återgår till dig och ditt liv och ditt inre som jag är så nyfiken på. Du säger nu att du har landat för ungefär 2 år sedan. Nej, jag förlåt. Att du har börjat liksom, att det börjar bli lite lugnare. Du börjar kunna ta ledigt och så. Vad var det som hände för 2 år sedan, tror du, som gjorde att du började kunna landa? Jag tror att det här var inte 2 år sedan, det här var ungefär 1 månad sedan. Jag tror att det här huset uppe i norr, i Connecticut, har betytt jättemycket för mig. För jag har saknat Sverige, det har jag alltid pratat öppet om. Jag känner en skuld, kan man väl säga, att jag drog själv från alla. Drog från bror, mamma, pappa, alla kompisar. Jag stack ju själv, det är jättekonstigt, det är inte normalt. Det är inte naturligt att man åker helt själv utan pengar, bara dra från alla och sticker till New York. Vem gör det?
Och så ser jag liksom min brorsa, hans tre barn, alla växer upp, alla blir äldre. Jag känner att jag liksom missar livet på ett sätt. Mm. Och då har det här huset i alla fall äntligen stoppa fötterna i gräset, få andas, komma bort från betongdjungeln, komma bort från den här galna stan som jag faktiskt älskar och nu har familj och vänner kommer dit. Mm. Är det huset? Oj. Ja, det är ditt hus. Ganska flådigt hus, Fredrik. Ja, det är lite flådigt, det är stort. Men jag tror också jag har bevisat för mig själv, kanske andra, att jag kunde göra det som jag ville göra. Mm. Men jag har inte hittat, jag är på väg, jag försöker. Som alla andra, alla vi försöker hitta vår egen grej och vårt lugn. Ja. Men jag tänker, du pratar ju väldigt mycket om din bror, som är Sigge Eklund. Ni känner varandra? Nej, det gör vi inte. Men däremot så känner jag ju till honom, för han är ju en offentlig person. Han gör en podd tillsammans med Alex Schulman bland annat och sådär. Och jag blev lite förvånad när jag förstod att ni var bröder, för jag tycker att ni är så... Er output, det vill säga det man intrycket av er, är ganska olika. Jag tycker alltså för jag det är svårt att prata om sig själv på det sättet. Jag tycker att jag och Sigge är samma person. Eller jag känner så. Vi våra själar på något sätt. Vi är bröder, så bröder är ju så. Sen så har jag valt att leva ett väldigt annat liv. Jag bor i New York, jag ser lägenhet och gör reality-tv. Men ni har så tät relation så att du ändå liksom... När vi ses, och det är det som är viktigt när man verkligen ses, så spelar alla de där yttre lagarna, ingenting spelar roll. Tiden bara stannar och vi är tillsammans, som igår kväll. Och så pratar du om hans barn, och jag vet att du själv längtar efter barn, du och din man. Ja, men det har jag gjort hela mitt vuxna liv i stort sett. Jag har alltid velat bli pappa. Det är ju, känns ju också så här jätteonaturligt för mig att jag fortfarande inte är pappa. Jag kan inte förstå. Mm. Jag har liksom plogat mig genom hela livet och all business. Och jag är så van att få som jag vill och ringer och skriker på kunderna och fram genom livet. Men det här med barn kan jag inte... ännu inte har fått. Och jag vet inte vad jag gjort för fel eller varför jag inte liksom... jag försöker. Men det är ju inte så lätt med två killar. Vi försöker. Men ni försöker. Det har inte gått än. Nej. Men ni fortsätter väl att försöka? Ja, men vi har fått ett antal missfall. Gud, jag var bara tvungen att säga. Jag gick fram till honom. Han är den enda som var längre än jag på det här stället som vi såg. Så han är ju då, jag är 1,95 och han är 97. Så jag gick fram och knackade på hans axel. Så är jag. Mm. Och så sa han, dig vill jag ha. Nej, men jag sa så här, om och om igen. Så här, varför är du så snygg? Varför är du så snygg? Och han tittade på mig och skakade på huvudet som att jag var knäpp. Det var lite knäppt ju. Men vi har haft haft några missfall och det har varit... Nu ska man ju inte sitta och klaga i en tv-soffa och liksom att det har varit jobbigt. För att det är ju fantastiskt att man kan, som två killar, att man kan faktiskt försöka. Och att vi kan ha en surrogat och äggdonator och gå igenom den här processen. Det har varit jäkligt jobbigt och jag... Det är klart det är jobbigt. Nej, men jag har varit jätteledsen. Det är bara att erkänna. Ja. Det har varit otroligt jobbigt. Och nu har jag lämnat över allt det här till honom och han... Det är mycket pappersarbete och byråkrati, men vi försöker igen. Tredje gången gilt. Ja. Men då hoppas jag verkligen att det går bra för er. Och att du får uppleva det som du längtar så mycket efter. Tack. Ser du? Det känns som att det kanske då jag kommer hem. Det kanske då jag hittar det där. Du helt och hållet landar. Men jag kan inte lova något. Jag har fyra unga. Jag vet inte om jag alltid är så himla jordad. Men man blir nog en bättre människa när man väl får... landa lite grann, ja, men oavsett vad som får en dit. När jag ser henne eller honom eller dem, alltså jag vet inte vad som kommer hända med mig. Jag kommer liksom upplösas i någon slags lyckomån-explosion. Jag vet inte, jag kommer bara... Jag är så blödig så jag kommer... Ja, nej, jag ser fram emot dem. Ja, bra. Du, nu är du i Sverige specifikt för att du ska få oss andra genom föreläsning att liksom bli vårt mest framgångsrika jag. Mm. Vad kan du med dina erfarenheter lära oss? Nej, men jag vill med den här föreläsningen, jag har ju föreläst en hel del, jag vill att folk ska gå därifrån och känna så här, allt är möjligt. Jag liksom, alla går omkring och ruvar på någon liten idé eller startar ett företag eller byta jobb, byta bransch, byta stad, vad det nu kan vara. Vi alla har ju drömmar. Mm. Och jag vill dela med mig av den här, det är egentligen ganska sinnessjuk resa. Som du sa, började i förorten hela vägen upp till toppen av New York. Och jag vill att folk ska gå från den här föreläsningen och känna... It is time. Hola, guapo. Hola, español. Sí. Om nu måste jag bara förklara att nu kommer ju en av det här entouraget, fast inte riktigt ditt entourage. Det är din kollega. Det är Luis. Yes. Welcome. Thank you. Bienvenido. Gracias. Som jag vet inte om ni har sett de här mäklarprogrammen då, som går. Då är de här kollegor, de här två grabbarna. Och fiender. Och fiender ibland. Lite grann också. Letto y explicando. ¿Quién eres? Al público sueco. I don't understand.
Swedish. Du är inte Puerto Rico, eller? De Puerto Rico, sí. Den här killen är från Puerto Rico, vilket jag ändå har koll på. Do you want me to speak Swedish? We you can... don't know Swedish. No, I do not. You can speak any language, it's okay for me. Och han kommer in här och säger så här, nu är det dags att dra vidare. Ni har fullspäckat schema. Har vi det? Ja, det har ni. Du har ingen koll. She's trying to make us like we're so, so busy and we I want to stay here. Give us more airtime. I want to be here with you. Luis. Yes. ¿Es tu primera vez en Suecia? Mi primera vez. Första gången i Sverige, ¿qué te parece? I love it. I love it. I mean, the architecture, the air, the women. The women. I mean, everything here is so beautiful. You know, the people are so nice. Last night I was out and everybody pretty much just stopped me and they wanted to take me to different places. It was beautiful. Tell it's amazing. Tell me something. What do you, if you would describe Fredrik from your point of view, what would you say? I would say passionate. I would say dedicated. I would say hardworking. I would say great soul and an amazing heart. And that would just be 0.0001% of the things that I would have to say about him. Wow. Det var verkligen fint. Yes. Fredriks kompis Louise sitter och beskriver Fredrik med bara en massa härliga superlativ. Att du jobbar hårt i och för sig, det måste du göra för att nå dit superlativ. Du har nått. Superlativ, ja. Och i, vad är det imorgon som ni håller er föreläsning, eller? Japp. Yep. Imorgon i Stockholm så håller de här två grabbarna föreläsning. Det kanske blir lite mer strukturerat än min fladdriga intervju med dig. Det var jättefin intervju. Bra, tack snälla. Muchas gracias. That's it. Por venir. I thought we'd stand here like an hour. You can stay here if you want to. We're gonna dance salsa. Alltså, de trivs så bra här, de här grabbarna. Det är underbart. Vi går till köket.